Jag skrattar åt när folk ramlar, snubblar och faller på arslet. Vi har ju väldigt så mycket sådana interna skämt där det har hänt, saker som har hänt i vårt program för kanske 8-10 år sedan. Ja. Men som ändå varje dag kommer tillbaka. Oh my god, I think I have to change my order. Ja. Det är inte här nu. Det är inte här, men det är väldigt roligt. Jag trodde aldrig att jag kunde skratta så mycket. Jag satt hemma själv och tänkte, nu ska jag titta på det här programmet. Och tänkte, för jag har inte riktigt den typen av humor, trodde jag. Tills jag liksom låg nedanför soffan och kved av skratt och tårarna sprutade. Så att när det gör lite ont igen, när han tar fram den här häftpistolen, eftersom jag håller på med häftpistolen så mycket, och skjuter fast sig själv i skinnet, så tänker man så att han är inte klok någonstans. Och samtidigt som det där gör ont så är det ju sjukt roligt liksom. Pinsamheter, det tycker man är sjukt roligt efteråt. Då var jag jätteförkyld när man har som mest. Precis vid ögonstället så ser jag två tjejer som ser så här, den där jäveln känner vi antagligen från tv. Och jag blir så här, åh. Och sen gick jag så här, precis när jag är 2 meter ifrån dem, så här, precis när vi möts, då harklar jag till så här. Men det är bara det att då får upp en sån här jättestor grön boll som lägger sig på jackan, på jackslaget så här. Så det är absolut pinsamt, så ever. Jag har aldrig varit med om det. De bara liksom så här, vad hände med den här snubben liksom? Man bara, det var ingenting det där. Det är så kul! Bus är det kul! Ja. Småbus, så får man fnissskratta och det blir jag glad. Och lögner, att lura folk. Ja, långlurningar är roligt. Framåt kvällskvisten då blir det mycket fniss. Och då skrattar jag väldigt mycket och då blir också min skånska väldigt mycket, mycket jobbigare att lyssna på. Och då börjar alla garva att jag pratar konstigt och sen skrattar man liksom åt sig själv i slutändan. Och ryska alkisar som gör YouTube-filmer, det är fantastiskt bra. Den där när han blåser i, när han ska dricka blåsa av maten, den är ju när polisen kommer med alkotestet. Ja, han bara tar den. Att ryssarna har fått mobiltelefon med kamera, det är sjukt. Prisa gudarna för det alltså.